Ja, då tar vi iväg Matilda Navrén på Eldstorm från Stora Väsby, 45,8. Raffa hon, vi har fortfarande ingen aning vad vi har gjort av sikten. Ni som sitter på banken, nu kommer en ny ryttare här på ponny som kommer över hinder nummer 2 och hinder nummer 3 så att det är fritt fram där nere. Titta, där har vi Sixten. Nu ser jag honom. Nu kommer han upp i vattnet. Samtidigt som Eldstorm kom ner från banken så ger sig Sixten.